Molin som vinner tillsammans med Princess App. Och ja, det var en väldigt fin prestation. Ja, nej, hon var jättebra. Hon kan ju vara lite i sin egna värld, men så jag tänkte jag rycker tussarna i fallet. Men det var rätt så lugnt. Ja, nej, hon var jätteduktig. Vad hade du fått för rapporter och så inför loppet? Nej, inte så mycket att hon kan galoppera och att hon får sköta sig själv lite då. Och det gjorde ni väldigt bra. Nu får du skynda dig till nästa lopp. Nu ska rida Vanté. Grattis till det här. Ja, tack så jättemycket.